Hej så här, till en ny video på min kanal. Idag är det dags för ännu till julklappstips-video. Och i dagens video tänkte jag visa två stycken julklappstips till ens pappa. Och jag tycker det är så svårt att köpa presenter till killar. För att, alltså, killar överlag är så svårt att köpa till, tycker i alla fall jag. För att när man frågar om önskar sig, alltså det är alltid så här superdyra grejer. Alltså typ, om jag frågar min lillebror, så har han sagt typ, ja men en dator. Ja men visst, jag köper en dator för 1000 kronor, men du kommer inte bli nöjd på den, för att du vill säkert ha den för 12 000. Alltså ni förstår vad jag menar. Eller typ fråga pappa, om jag önskar mig en ny bil. Ja visst, om jag köper en ny bil, alltså jag fixar det farsan. Alltså det är helt lugnt alltså. Nej, jag har inte råd att köpa en bil, alltså absolut inte. Så man får ju tänka så här, vilka grejer är det som personen verkligen tycker om? Alltså till exempel pappa tycker verkligen om kaffe, och han tycker verkligen om liksom att fixa med olika motorer och liksom fixa med bilen och sådär. Så att han kanske inte kan få en ny bil, men han kan ju fortfarande fixa upp den så att det är ännu lyxigare och finare. Så att, ja, om ni vill se i alla fall hur jag gjorde dessa två kit, fortsätt att titta. Som ni ser så är en hel del produkter framför mig. Och ja, alltså det första kitet är då alltså bilkit. Min pappa kanske önskar sig en bil, men alltså jag behöver vara miljardär för liksom, om jag ska köpa en bil i julklapp till någon. Men istället för att köpa en bil så kan man ju såklart fixa den bilen som man har, det som gör det ännu lyxigare. Så då har jag lite olika produkter här. Jag har lite olika sprayer, de här läder, liksom fixa lädret, vax, och lite olika produkter helt enkelt till. Om bilen här liksom, om det fastnar insekter på rutorna, liksom ta bort det. Lite olika grejer. En isskrapa, perfekt ute i vintern liksom, för att skrapa bort isen på rutorna. Och sen ett 10-pack med handskar, arbetshandskar. Min pappa älskar liksom att hålla på och fixa olika motorer, alltså mopeder, motorcyklar och sådär. Så det kommer han älska få. Och bilen också, of course. En låda, det här är faktiskt Estée Lauder-låda. Men det är ju att alla produkter fick plats i. Och den är ju guldig och den ser jättelyxig ut. Så att, ja. Och sen lite tidningspapper för att liksom lägga här i. How awesome, alltså på riktigt. Det här skulle vilken pappa som helst som älskar att hålla på med liksom olika motorer, fixa bilar och sådär, alltså hade verkligen älskat att få sånt här kit, alltså verkligen. Så det var första lilla kitet. Och alltså gud, det här väger riktigt mycket faktiskt. Så här ser det då ut. Och i vanliga fall hade jag lagt det som xylofanpapper över, men vi har tyvärr inte det hemma nu. Så att, men jag får fixa det fram till julat, så jag kan ge bort detta till pappa. Men i alla fall, så detta är det första lilla setet. Nu till det andra kittet, som då är kaffekittet. Då behöver man en, ja men alltså någonting att lägga grejerna i. Så då har jag en låda och så lagt i, ja men vanligt tidningspapper helt enkelt. Sen så behöver man då själva grejerna. Då har jag köpt sprutgrädde. För att min pappa i vanliga fall brukar inte, ja men liksom ha grädde för sitt kaffe. Men för att det verkligen ska vara såhär med typ, när man köper på Express House, när så ska det verkligen bli lyxigt. Så att då känner jag grädde. Och då självklart marshmallows. Så köpte jag såna här färgglada marshmallows, så det kan vara fina. Eller ska ju färg. En kaffekopp som det faktiskt står kaffe på. Lite olika kaffe. Jag tog faktiskt ut de här ur förpackningen bara för att, alltså det liksom får inte plats i den här. Så därför så tog jag ut dem ur förpackningen så jag kan se lite finare. Två stycken andra kaffe. Det här är liksom samma sort. Lite olika, det står krämer. Creamer. Så det är en kexchoklad. Säger ni kexchoklad eller kexchoklad? Jag säger kexchoklad. Men i alla fall. Och sen kakor som är med mörk choklad och apelsin. Så, alltså hur sött kit, alltså detta liksom blir lite mer lyxigare och liksom, ja men alltså verkligen som att man typ kan få en kaffe på Express House. Men liksom lite grädde och sådär, jättefint kit, alltså jag som inte tycker om kaffe, alltså verkligen inte tycker om kaffe, hade till och med blivit glad för att det är alltså så fint. Och liksom känns verkligen så här personligt när man verkligen köper lite olika grejer och sådär, så att, ja, så detta är i alla fall de julklappstips som jag har till ens pappa. Så detta är de julklappstips som jag har till ens pappa. Och ja, kaffesättet och liksom bilsättet.
Och glöm inte att om vi når 4 studenter innan året är slut så kommer jag göra 2 stycken enorma giveaways. Och det vill ni verkligen inte missa. Så att glöm inte att prenumerera på kanalen. Och glöm inte att jag startar en ny giveaway varje advent på min Instagram. Fanny Superstar heter jag där. Och ja, om ni vill vinna lite produkter så vet ni vad jag ska göra nu. Alltså den här bara... Där har jag den. Men i alla fall, jag har verkligen fått lite inspiration i den här videon. Och ni kanske vill göra något av dessa kit själva. Men i alla fall, om ni har videon, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera så är jag jätteglad. Syns i nästa video.